Nu är det vår och det är dags att så sallad. Det gör vi i våran rostiga odlingskrage. Den här är ju 120x80 cm, precis som en pallkrage. När ni köper den här kragen från Stay Home så är den ju i råjärn. Och då är den ju inte rostad från början, utan den rostar när den kommer ut i luften. Så den behöver ha fuktig miljö för att rosta. Den här har ju stått ute över vintern nu, så den har ju verkligen fått en rostig yta. Ja, modernt och fräscht. Nu har jag toppat med ny jord här uppe. Och idag så sår vi salladsfrön. Och de ska ligga ungefär en halv centimeter ner i jorden. Och så droppar vi över det. Nu har vi sått salladsfrön. Så nu är det bara att vänta på att det ska börja växa, så vi kan äta sallad i sommar. Mums.